det fula gubbar om jag kommer till Tylösand i sommar? Ja, absolut, sa jag. Men sen hörde jag ingenting, så vi la ju ner det där. Men sen idag på scen eftermiddagen så fick jag ett sms där han skrev såhär, nu är jag här liksom. Så, vad fan gör man? Ett löfte är ett löfte, eller hur? Så vi har ju repat in det, vi kommer att skjuta från höften nu. Det kan gå lite sådär, man har ingen aning. Men Christer Gustafsson, den här låten är för dig, yes! Flera ställen, men...